De är iväg. Starten har gått i Valley Chapel, Janos Tandaris minne. Mycket bra iväg. Två Big Red Panda, invändigt ett Little Angel. Utvändigt i spåren och fyra Fast Forward som kom bra iväg sist. Tre Waikiki. Ett Little Angel svarar upp två Big Red Panda. Oliver Wilson sitter utvändigt en halv längd för ett Little Angel. Den första fyran är på 26,3. Vi har avverkat den bortre långsidan i Valley Chapel. Janos Tandaris minne går in i svängen. Invändigt ett Little Angel. Utvändigt två Big Red Panda som i sin rygg har fyra Fast Forward. Avslutar en två, tre längder efter. De tre första gör tre Waikiki. Alldeles strax går vi ur upploppet. Två Big Red Panda, ett Little Angel ute i tredje då. Fyra Fast Forward. Försöker längst ut nu, tre Waikiki, när vi alldeles strax har avverkat halva upploppet. Fyra Fast Forward. Titta på Valmidas redo, han sitter bara och åker. Två Big Red Panda fightas och fightas, men fyra Fast Forward vinner åkandes med huvud mot två Big Red Panda. Tränar Fredrik Reuterskiöld Jägersro i sadeln. Valmidas redo.